Om mina ormar eller andra exotiska djur vägrar äta så har jag en perfekt soptunna. Detta är Jabba the Hutt, min afrikanska oxgroda, och han äter allt som mina andra djur inte äter. Han äter möss, råttor, kackelackor, gräshoppor, larver, maskar och han älskar att äta kyckling. Och glöm inte följa kanalen om du vill se fler matningar med Jabba the Hutt.